För den sociala, mentala och fysiska mognaden är så olika och därför går det helt enkelt inte att säga, och det törs jag säga som har jobbat med talangutveckling sedan 1998. Det går inte att säga vilken 12, 13, 14, 15-åring, 16 knappt, som kommer att bli bäst. Det kan inte vara så att 13-åringar känner att jag får inte spela innebandy om jag inte deltar på sommarträningen. Eller jag kan inte få spela innebandy om jag går på en hockeyträning varje vecka också. Eller jag får inte spela innebandy eller jag får inte spela fotboll, vilket ni nu vill ha. Jag måste vara med på vintersäsongen i fotboll om jag ska få spela på sommaren. Alltså helt ärligt, det är bara att vi börjar tänka tillsammans. Det får inte vara någon som har den. Om någon sen väljer att göra det själv. Det vill säga, det finns inte en ledare i Sverige upp till X ålder som säger att om det är så här så får du inte vara med. Om vi tar bort alla det, då kan jag säga så här, då väljer ju barn och ungdomar själva. Det är inga problem för mig. De får hålla på med vilken sport de vill. Vi från Svenska ishockeyförbundet tror, precis som säkert många andra, att de viktigaste människorna i det här, det är de lokala ledarna och det är föräldrarna. Alltså det lättaste sättet, jag känner att då får det bli ett sånt här närexempel, det är ju faktiskt att fråga barn och ungdomar vad de själva tycker och vill. Om man har det som en standardfråga väldigt, väldigt ofta, och då pratar inte jag om en säsongs- eller halvsäsongsutvärdering, utan alltså per träning nästan.